2260 C. Eller 5120 C. I och med att det är två BC-vux. Okej. Om vi låter här nu då. Så. Om vi låter att. Därför att den här kan vi sätta in. Och den där. De är lika ju. Så om vi sätter in T. Är lika med. X upphöjt till 2 minus 2. Så har vi T upphöjt till 2. Minus 16 T. Plus 28. Är lika med 0. 28 kan vi göra med 12 och 14. Precis. Negativ. Nej, 2 och 14. Negativ 14 och negativ 2. Så har vi negativ 16. Ja. Så har vi t minus 14. Multiplicerar med t minus 2. Är lika med 0. Så att t1 är lika med. Om det är lika med 0 den här nu då. Så har vi negativ positiv 14. Och se t är lika med positiv 2 t2. Och jag blir inte arg nu. Jag ska lösa den i med pk-formel också. Så har vi t upphöjt till 2 minus 16 t. Är därmed 28 är lika med 0. Så att vi har p som är negativ 16 och sen q som är 28. Jag vill bara berätta till er att det finns andra sätt att lösa också. Så att t är lika med negativ, alltså negativ 16 dividerat med 2 plus minus roten ur. Negativ 16 dividerat med 2 i kvadrat minus q. Det är 28. Så har vi t är lika med 8 plus minus roten ur 64 minus 28. 64 minus 28. 64 minus 28. 6. 36. 36. Så har vi t är lika med 8 plus minus 6. T1 som vi har sett där redan. 14. T2 är lika med 2. Det har vi gjort redan med där. Okej. Det tar vi här nu då. Alltså t är lika med x upphöjt till 2 minus 2. Det betyder att vi har 14 är lika med x upphöjt till 2 minus 2. Så har vi plus 2 där. Plus 2 där. Så har vi 16 är lika med x upphöjt till 2. Roten ur, roten ur. Så har vi x är lika med positiv, negativ 4. Den andra har vi t är lika med x upphöjt till 2 minus 2. Så har vi 2 är lika med x upphöjt till 2 minus 2 plus 2 där. Plus 2 så har vi 4 är lika med x upphöjt till 2, roten ur av den, roten ur av den. Så har vi positiv negativ 2 är lika med x. Så att vår x av 1 är lika med 4. X av 2 är lika med negativ 4. X av 3 är lika med 2. X av 4 är lika med negativ 2.